den här andra delen och se hur långt har vi kommit i Sverige. Och då hittade jag en suddig gammal bild från ett plakat här där det står år 2010 är snart. Ni som har varit med ett tag i rörelsen kanske kan gissa att det här är en bild från en så kallad tillgänglighetsmarsch som pågick årligen, jag tror det var i maj, jag minns inte riktigt, men där demonstrerades det runt om i Sverige för en diskrimineringslag som skulle omfatta tillgänglighet. Och det här med år 2010, kommer ni ihåg det då? Ja, det kommer ju från då att vi hade jag ska gå in på tillgänglighetslagstiftning i Sverige. Vi hade ju en proposition som hette Från patient till medborgare, nationell handlingsplan för funktionshinderpolitiken. Och där var ju en av tre prioriteringar att man skulle göra Sverige tillgängligt om man tillsatte ett nationellt tillgänglighetscenter. Man kan tänka sig att det var lite, även om det här var, den här kom ju 2000, så det kom ju innan man hade kommit fram med den här allmänna kommentaren 2014 där man pratar om handlingsplaner och så vidare. Men det känns som att den låg lite före sin tid där att göra det här systematiskt på sitt sätt. Och så kom ju det här med enkelt avhjälpta hinder som någon var inne på. Det vill säga att man skulle beta av enkelt avhjälpta hinder runt om i landet. Men hur har det gått med det? Ja, där finns det bland annat en undersökning som har gjorts av Anna Sotheva, en kollega till då på den tiden till Emil och Ola i projektet Lagen som verktyg, som kunde se att såna här anmälningar om enkelt avhjälpta hinder till kommuner blev liggande i vissa fall upp till 10 år utan att åtgärdas. Och ska vi vara riktigt ärliga så har vi ju haft problem, eller vi har haft lagstiftning ganska länge. Nu kunde vi se att Boverket har tittat på den här frågan och gjort en utredning, och nu har de precis fått ett nytt uppdrag som rör enkelt avhjälpta hinder. Det kom faktiskt ett pressmeddelande bara häromdagen, och ni får som sagt på den här presentationen sen, så kan ni gå in och titta på det. Men jag har inte sett själva uppdraget ännu. Men jag är tveksam till om det kommer komma någon typ av handlingsplan. Det verkar inte vara på gång ännu. Annars har vi ju haft lagstiftning när det gäller byggd miljö. Där har vi haft krav på tillgänglighet i byggd miljö sedan 1966. Och sen har ju det här byggts på. Men vi får ju fortfarande rapporter om att man inte inkluderar personer med funktionsnedsättning i den byggda miljön. Nu ska jag bara se till, nu ringer det här precis i min telefon och den kopplas till datorn. Så det var ju lite olyckligt. Jag vet inte hur jag ska bli av med det, men jag hoppas att jag blir av med det på något sätt. Så. När det gäller kollektivtrafik och transporter, då har vi också haft en lag väldigt, väldigt länge. Ända sedan 1979. Den följdes upp så tillvida att man bytte ord, egentligen ut ordet handikapp mot funktionsnedsättning 2010. Men i princip har man ju inte riktigt följt upp den, och det menar man beror på att det har kommit flera EU-förordningar om tillgänglighet och passagerarrättigheter, så det är de som man jobbar med. Men de rör inte liksom stadstrafik egentligen alla gånger, så att vi är inte så himla bra på att följa upp lagstiftning, det som på engelska kallas för enforcement. Sen har vi också lagt med en länk här som ni kan använda om ni ska sprida det här till fler, och där finns det en sida där Myndigheten för delaktighet har ställt samman fler lagar som finns om tillgänglighet. Men det är skillnad att ha en lag och att se till att den ger den verkan och effekten som man vill ha. Däremot har vi ju fått lagar från EU till Sverige. Så att, på sätt och vis, den här reflektionen kring hur begreppet används, det används ju i lagstiftning. Vi har ju då lagen om offentlig upphandling som Tor nämnde. Det är redan 2004 i det direktivet som rörde offentlig upphandling, så sa man att allt som ska användas av människor, där bör man ställa krav på tillgänglighet när det är möjligt. 2014 reviderade man direktivet om offentlig upphandling, och där säger man att man ska ställa krav på tillgänglighet för allt som ska användas av
människor, såväl allmänhet som anställda i myndigheter. Så det här är ju väldigt starka kravställningar. Vi har radio- och tv-lagen som har reviderats med krav på tillgänglighet i medier. Vi har också lagen om elektronisk kommunikation som har kommit ifrån EU. Så det här kommer lagarna från EU till Sverige och så får vi implementera de här. Den senaste lagen som började gälla, som vi firade lite grann extra här den 23 september, för då var det som så att då skulle alla offentliga webbplatser vara tillgängliga. Det kommer också från EU. Det är ett direktiv om webbtillgänglighet i offentlig sektor. Och på svenska kallas det för lagen om tillgänglighet i digital offentlig service. Och där hoppas vi ju att det ska bli bättre efterlevnad. Den sista lilla tidsaspekten där, det är att mobilappar har lite mer tid på sig att vara tillgängliga från offentlig sektor då, senast i juni nästa år. Men där uppmanar man ju alla att anmäla hinder till DIGG, myndigheten då som har tillsyn för den här lagen. Och det handlar inte om att vara elak liksom, och ligga på och säga gud vad dåliga ni är i offentlig sektor som inte fixar det här. Utan det handlar ju också om att faktiskt identifiera de här hindren. Hjälpa till att identifiera hinder så att man kan hitta lösningar också. Och då, där behöver vi hitta de där sakerna och komma på så att man kan lösa hinder för tillgänglighet. Vi är ju så beroende av den digitala kommunikationen, framförallt nu. Sen har vi den europeiska tillgänglighetslagen som jag använde mig av där i början där, i den här rekommendationen från FN. Den kom ju till slut att förhandlas och bli klar. Den omfattar kommersiella varor och tjänster. Inte allt dock, men den rör ju till exempel e-handel och det är ju nästan varenda webbplats som säljer någonting till den, höll jag på att säga. Så att den täcker ju ett väldigt stort område på så sätt när det handlar om att köpa saker från digitalt. Den rör bankomater, banktjänster, biljettapparater, datorer, tv, mobiler, vissa delar av transporttjänster också. Så att här kommer ny lag och den pågår en utredning just nu för att se till hur den ska implementeras i Sverige. Och där finns det ju en risk för de här företagen att om de inte följer tillgänglighet så kan produkter och tjänster tas bort ifrån marknaden som omfattas av den här lagen. Så det är väldigt viktigt för att hur ska man då veta vad man ska göra? Och då har EU under väldigt lång tid tagit fram standarder. Inte bara den standarden som Tor pratade om, utan andra standarder också. Så då beställer EU en standard ifrån europeiska standardiseringsorgan. För att man ska liksom kunna beskriva vad handlar det om man ska ställa krav på tillgänglig IT till exempel. Vad innebär det? Så att man får gemensamma regler. Och en sån standard som har funnits i första version sedan 2014, det tog i och för sig 9 år att utveckla. Det har väldigt långa krångliga namn, men den heter EN301549. Och den handlar om krav på tillgänglighet i IT. Den baseras på såna här krav för webbtillgänglighet som har funnits, det är viktigt att säga, ända sedan förra seklet. Så att det är inte någonting som är väldigt nytt och konstigt, utan egentligen har grunden funnits och vidareutvecklats under väldigt lång tid. Sen finns det ett förslag till en Europastandard för byggd miljö som heter EN17210. Den kommer att röstas om nu och man har en förhoppning om att den ska vara klar i slutet av året. Den är ju då när det gäller byggd miljö frivillig att använda, men det är tänkt att kunna använda i upphandling. Och den här ger exempel på hur man ska kunna tillämpa krav på tillgänglighet i olika miljöer. Men den är inte lika, vad ska jag säga, medlemsländerna har större frivillighet när det gäller byggd miljö än vad man har när det gäller IT. Och sen har vi då den här processstandarden som Tor berättade om. Som ju handlar om hur organisationerna ska jobba in det här. Jag brukar säga att det är en DNA-standard. Så att man inte bara låter, nu pekar jag på någon, Tor fixar tillgängligheten. Han får göra det i vår organisation. Utan det här måste in i hela tänkesättet i organisationen att man ska utforma
rätt från början för hela variationen utav människor. Och då har jag skrivit där, kan få tillgång till, förstå och använda, för det används i den här standarden. Och som sagt, för den finns att ladda ner gratis på svenska. Det som är lite positivt ändå, det är att i Sverige så finns det möjlighet att finansiera ideella organisationers deltagande i de här standarderna. För det finns ett statsbidrag som går till konsument- och arbetstagarorganisationer och även organisationer som företräder personer med funktionsnedsättning. Och det har ju gjort att det finns organisationer som Reumatikerförbundet, många kognitionsorganisationer som har varit med och tagit fram internationella standarder för lättöppnade förpackningar och kognitiv tillgänglighet. Uppläst och begriplig text håller man på att jobba med också. Så det här är ju en möjlighet faktiskt som vi har i Sverige att påverka de här riktlinjerna. Sen har vi då någonting i Sverige som vi kallar för ansvars- och finansieringsprincipen som Socialdepartementet alltid pratar om när det gäller de här frågorna. Och det står också i den proposition som riksdagen tog 2017. Och där står det att varje sektor i samhället har ansvar för att funktionshinderperspektivet genomförs. Kostnaderna för att undanröja hinder och skapa tillgänglighet för alla människor ska finansieras inom ramen för ordinarie verksamheter. Och det här driver man väldigt, väldigt starkt. Sen är ju frågan om vad det får för effekter. Nyligen så svarade regeringen på rekommendationer från andra FN-länder där man fick en rekommendation faktiskt om att man skulle öka finansieringen för tillgänglighet. Men där sa regeringen att de accepterade inte den rekommendationen, utan man hävdade att tillgänglighet det går att ordna utan extra finansiering. Och hänvisade bland annat till den här ansvarsfinansieringsprincipen. Och ja, det här får vi se. Vi väntar ju fortfarande på att regeringen ska komma med en strategi efter det här styrkraftsutredningen som Tor nämnde. Så det ska bli intressant att se hur man omsätter det här. Vart är vi på väg? Nu ställer jag en massa frågor här för att börja elda upp lite grann för kommunikationen. Hur ska vi se på det här med ansvarsfinansieringsprincipen? Det kan ju vara bra att folk lägger in det i sin organisation, eller är det ett stort hot för att vi kommer inte kunna ta bort de här hindren vi ser? Modernare byggregler är en utredning som har tittat på byggregelverket och Boverket håller på att ta fram det man kallar för möjligheternas byggregler, och där verkar det som att detaljerna kommer tas bort. Man kommer ha övergripande funktionella krav och branschen ska bestämma detaljerna i hur man ska uppnå de här funktionella kraven. När vi nu får de här olika regelverken kring transporter som också kommer att omfattas av tillgänglighetsdirektivet, kommer vi få olika regler för alltså stadstrafik och bussar och lite längre regionala transporter. Det kan bli problematiskt, för då kan vi inte resa hela resan från ett ställe till en annan. Hur ska vi se på framtiden om vi bygger vår samhällsplanering på data om användare där alla inte är med? Vi ser det till exempel att man börjar använda vid rekrytering, så ser vi att man använder robotar eller för att hitta folk. Och då är det ju ofta svårt för personer med funktionsnedsättningar som kanske inte pratar på samma sätt som andra och har svårt att interagera med de här robotarna. Och vem är i så fall ansvarig om det blir fel? Och vad kostar det egentligen att göra fel från början? För det händer ju fortfarande. Vi kan ju se till exempel på sanktionsfrågan som jag tror kanske Ola kommer att komma in på strax. Det första fallet som rörde bristande tillgänglighet som diskriminering, det var en skola i Vara som hade byggts fel. Vad kostade det? Om vi jämför med vad kostar det om man gör fel med de här regelverken kring GDPR. Det kostar skjortan, kan jag säga. Men vad kostar det här? Det var några frågeställningar som jag hoppas väcker upp lite funderingar åt er, så vi kan ha ett bra samtal. Snula lite på frågorna och så släpper vi in Ola. Varsågod. Ska vi se, det här är ju jättespännande det vi pratar om. Jag har fått många tankar som jag ska komplettera med då till den presentation som jag hade tänkt att köra.
jag hade blivit, ja, men jag skulle prata om skäliga åtgärder, eller det här sista steget i den allmänna kommentaren. Alltså vad händer när universell utformning eller undanröjande av hinder inte räcker, det här sista steget. Men innan jag går in på det så ska jag försöka dela min PowerPoint-presentation här och kommentera på några saker så att det blir en logisk följd. Ska vi se. Nu. Jag har försökt anteckna lite grann här om några punkter som kopplar till det som har varit redan innan. För det första då, för att börja i den änden, vad kostar det att göra fel? Ja, det är ju ett allmänt problem i Sverige skulle jag säga, att sanktionerna för att göra fel eller effekterna av att göra fel är för små generellt för de som har makt att göra fel. Alltså de aktörer som är ansvariga för att säkerställa tillgänglighet och undanröja fel, de är inte tillräckligt kännbara och effektiva för att man ska få fullt genomslag för de olika regleringarna som ska garantera jämlik tillgänglighet. Just våra kommun så handlade det om brister i en grundskola, och där hade tingsrätten som prövade målet kommit fram till att skadan var värd ungefär 30 000 kronor, konstaterade man. Sen överklagades den här domen. Diskrimineringsombudsmannen som drev det målet var inte nöjd, och Sebastian Herregård som det gällde specifikt också var inte nöjd. I hovrätten så medgav kommunen talan, så då dömdes de fulla 75 000 kronorna ut som man hade yrkat på från början. Så det stannade med på 75 000, men utan en sakprövning. Så vi vet inte vad hovrätten hade kommit fram till exakt i den frågan. En annan sak som vi kan koppla till det tidigare arbetet om det här med byggnadsnämnderna och enkelt avhjälpta hinder, förutom den rapport som Anna så fint skrev, den är väldigt välskriven, så drev vi också frågan till justitieombudsmannen. Vi hittade ett antal kommuner då i det arbetet och såg att här finns det ju rätt stora brister, och vi tyckte att det räcker inte bara med att skriva om problemen, utan vi valde att inleda olika tillsynsärenden, då försökte vi göra, och vi anmälde ganska många kommuner, men det var en justitieombudsman som tog upp 5 kommuner. Några andra valde man att lägga ner. Men i dem så finns det beslut till och med, eller beslut som eller ärenden ska jag säga. Ibland fanns det en avsaknad av beslut, men som går att spåra till 2007. Så att det är mer än 10 år i de vi har sett. Vi har även sett längre handläggningstider i vissa ärenden som JO inte tog upp. Det som är intressant med de här besluten är att man skriver det att JO har, eller att byggnadsnämnderna har en skyldighet att handlägga ärendena som kommer in. Är det så att en enskild anmäler någon brist vad gäller enkelt avhjälpta hinder, så måste myndigheten handlägga ärendet. Man kan inte bara lägga dem på hög och låta dem ligga, utan myndigheten är skyldig att skyndsamt handlägga dem här. Och anledningen till det är egentligen flera. För det första så skriver JO att det är svårt, eller det kan vara så att det rör sig om rättigheter, eller att den enskilde har möjlighet att överklaga ett sådant beslut hos en nämnd. Och om det inte handläggs så finns det en risk för att de här rättigheterna försummas genom den långsamma handläggningen. Så det är någonting som man fäster vikt vid, att det här är rättighetsfrågor och inte bara en förvaltningsskyldighet för byggnadsnämnderna. Så att det där förutsätter nu JO att kommunerna kommer att arbeta betydligt mer effektivt med de här anmälningarna. Vi får se hur det går med det framöver. De här kom förra året, de här besluten, så vi har fortfarande anledning att följa upp dem längre fram. En annan sak jag tänkte på med det som har sagts, det är just begreppet tillgänglighet. Det finns ju även reglerat till exempel i förvaltningslagen en skyldighet att myndigheterna ska vara tillgängliga för kontakter med enskilda. Och det handlar då inte särskilt om tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning, utan det handlar om tillgänglighet för enskilda. Och jag tänker att det är viktigt att ha med det när vi pratar om begreppen också, att det finns en bredare diskussion om tillgänglighet och vad det innebär. Särskilt pratar man också om tillgång till handlingar och att göra vissa åtgärder för att handlingarna ska bli tillgängliga för människor med funktionsnedsättningar. Och det är väl här någonstans som jag tänkte att jag ska övergå lite grann till det jag hade tänkt säga. För att det som skyddas är ju just den jämlika tillgången, det jämlika tillträdet eller den jämlika tillgängligheten till olika aspekter av samhället. Konventionen som sådan kretsar ju just kring att det är en konkretisering av mänskliga rättigheter mer i en funktionshinderkontext.
och där den människorättsbaserade synen på funktionshinder och mänsklig mångfald genomsyrar tänket. Särskilt relevant tycker jag det är att nämna just rätten att leva ett självbestämt liv i samhällsgemenskap i artikel 19 som bygger på tanken om icke-segregering och tillgänglighet för alla och särskilt till allmän service och sånt som människor i allmänhet ska ha tillgång till. Det har ju blivit väldigt tydligt här nu i covid-19-tider att särskilt just som du sa Mia också att webbtillgänglighet har blivit ytterligare relevant nu för många fler och att sådana frågor som webbtillgänglighet är väldigt viktiga just för den här diskussionen om att kunna vara en del av samhällets gemenskap. Konventionen kräver också aktiv involvering av funktionsrätts- eller funktionshinderorganisationer och det kopplas särskilt till statens skyldighet att agera och vi har ju varit inne på det här med framförallt universell utformning att garantera det genom lagstiftning och handlingsplaner och så vidare men även undanröjande av hinder. Men vad händer då när det här inte räcker? Och då ska vi komma in på se om det fungerar. Skäliga åtgärder eller reasonable accommodations som det heter i funktionsrättskonventionen. Ibland tycker jag att det är svårt att översätta uttrycket reasonable accommodation med ett riktigt bra uttryck. Vi har väl inte riktigt någon bra motsvarighet till accommodation på svenska men jag brukar prata om skäliga åtgärder för tillgänglighet eller ett rimligt tillmötesgående i en individuell situation. För det är just det handlar om att reasonable accommodation eller skäliga åtgärder handlar om en skyldighet att agera i individuella situationer. Alltså inte det här systematiska på samma sätt som att förebygga, att bygga rätt från början, att ha handlingsplaner för att ta bort hinder. Men snarare, okej, men nu ser vi att det finns ett hinder för tillgänglighet. En person kan inte ta del av någonting. Vad ska vi göra då? Och det som klargörs i den allmänna kommentaren är just att det ska på något sätt då säkerställas en dialog. Det behövs någon sorts förhandling eller i alla fall ett utbyte kring vad som behöver göras. Det handlar inte om att en person bara ska ta emot någonting eller avvisas för att det skulle vara för dyrt med någonting eller orimligt svårt att lösa någonting konkret just i den stunden eller så, utan det behövs någon sorts diskussion kring det här. Och det är viktigt att komma ihåg att begreppet reasonable handlar om rimlighet, alltså vad kan fungera. Det är alltså inte fråga om kostnader i första läget, utan först måste det undersökas då vad skulle kunna fungera för att det ska bli tillgängligt för personen. Vad är det som ska till för någonting? Men så är det ju så som i så många andra situationer att det kan finnas undantag ifrån det här. Då. Om man konstaterar att någonting skulle vara rimligt så finns det då en möjlighet att, eller det finns undantag från det, att är det så att det är oskäligt betungande eller att det på engelska kallas för undue burden, att det uppstår en orimligt stor börda för aktören i fråga, så kan det vara så att det är okej att inte sen då genomföra de här åtgärderna som har identifierats. Men samtidigt så är det så att det är en fråga om diskriminering och lika rätt. Att inte vidta de här åtgärderna är en form av diskriminering enligt artikeln nummer 2 framförallt står det definierat. Det finns ett par punkter, nummer 26 och 31, som jag tänkte vi skulle beröra särskilt här. Nu har jag dem på engelska så jag ska försöka snabbt översätta lite grann. Det finns ju översatt i svenska också men jag hann inte leta upp den nu precis innan. Vi kan ju skicka med den kanske efteråt också. Och det står särskilt att skäliga åtgärder är syftade till att uppnå individuell rättvisa genom icke-diskriminering eller jämlikhet. Och att det är viktigt att ta hänsyn till den individuella värdigheten, självständigheten och valmöjligheterna för den enskilda i de här sammanhangen. Att det inte blir ett, jag tolkar det som att det inte ska vara ett paternalistiskt förhållningssätt till det här. Att det är inte en verksamhet bara som kan komma och säga vad som är rimligt och inte. Den kräver just den här dialogen. Och i nästa punkt 31 så står det också som ett minimum så måste vissa situationer då täckas in i lagstiftning. Och de har pratats om att brister i tillgängligheten har hindrat en person med funktionsnedsättning från att få tillgång till en service eller en anläggning som är öppen för allmänheten och att det ska anses vara förbjudna handlingar som funktionsdiskriminering att
den här tjänsten eller anledningen var etablerad efter att rimliga eller relevanta tillgänglighetsstandarder introducerades. Jag tänker på till exempel lagstiftningar, att det måste göras rätt från början just. Och även när tillgång skulle ha givits till den här anläggningen eller servicen, när standarden kom att träda i kraft genom just skäliga åtgärder för tillgänglighet. Det här kan tyckas något tekniskt, men vi ska försöka bryta ner det också i en svensk kontext när vi kommer till diskrimineringslagen. För här har vi ju fått en relativt ny reglering, det börjar ju gå lite tid nu, som handlar om bristande tillgänglighet som en form av diskriminering. Och den bygger just på idén om att det är en form av diskriminering att misslyckas med att göra skäliga åtgärder för tillgänglighet i en individuell situation. Och här utgår man ju då från krav på tillgänglighet i lag och annan författning. Så att det är viktigt att titta på andra lagar och andra författningar och se vad det finns för tillgänglighetskrav som en utgångspunkt för bedömningen om det är någonting som har, alltså om det finns ett misslyckande med att göra skäliga åtgärder för tillgänglighet. Samtidigt så ska man definitivt titta på internationella normer som funktionsrättskonventionen, EU-rätten med mera. Och vi ska också komma ihåg att det betyder att det inte bara handlar om de nationella normerna, utan det gäller att titta extensivt på de här sakerna. Det är alltid en utmaning att få domstolarna i Sverige att göra detta, men det är likväl någonting som ingår i både konventionen som sådan men också den allmänna kommentaren. Jag vill nämna ett exempel som är ganska nytt som vi har drivit, och det gäller kommunikation nummer 45 för 2018, Rickard Sahlin mot Sverige. Det målet handlar om Rickard då som är döv och utbildad jurist, högt utbildad jurist, till och med doktorerat och suttit ting och så vidare, så han är kvalificerad. Och han sökte ett arbete vid Södertörns högskola, men trots att han då ansågs vara den mest kvalificerade sökanden så valde högskolan att avsluta rekryteringsprocessen och inte anställa honom med hänvisning till att det skulle vara för dyrt att köpa in vissa tolktjänster. Och det här processades ju i Arbetsdomstolen i det som sen kom att bli domen AD 2017 nummer 51, där det konstaterades att de här kostnaderna var för stora för att kräva av en arbetsgivare. Så fallet förlorades på den svenska diskrimineringslagen på de grunder som hade anförts där. Men då var frågan, räcker det här? Behöver man inte titta på fler lösningar än precis bara den som högskolan har föreslagit genom den här kostnadsbilden som målades upp? Och vi tog det här fallet till FN-kommittén baserat på det frivilliga protokollet som finns parallellt med konventionen, och den ger enskilda klagorätt. Så att det ska också marknadsföra här att det finns en möjlighet att driva sitt eget fall till kommittén om det är så att man anser att ens rättigheter har överträtts. Först måste man ju då processa inhemskt, alltså i de svenska domstolarna, för att kunna sedan ta det till kommittén. Och det var precis det som hade hänt här, att det var drivet genom den högsta instansen på arbetsmarknadsområdet, nämligen Arbetsdomstolen. Och då framfördes då klagomålet, och det handlar just om, har det här varit tillräckligt av staten eller har staten överträtt rättigheterna? Och i korthet så skriver kommittén att det har varit en de facto diskriminering som har uppstått för Rickard som har varit otillåten. Och framförallt har det att göra med att man inte har undersökt fler olika alternativ än bara hänvisat till de här kostnaderna. Utan man skulle undersökt vad fanns det för möjligheter att se till att arbetssituationen blev fungerande för Rickard. Vad fanns det för möjlighet till annan finansiering eller omorganisation av vissa arbetsuppgifter då? Och den dialogen hade inte funnits egentligen tillräckligt då, ansåg kommittén, våren 2016 när det här rekryteringsprocessen avbröts. Så då är frågan också, vad händer nu? Vi har fått konstaterat att fallet innebar en form av otillåten diskriminering. Men kommittén är ju inte en domstol, så vi får fortsätta driva det här i Sverige mot regeringen. Jag har några avslutande ord här som någon sorts
motståndsförhållanden, inte dikotomier men ändå någonting som kan vara värt att ta med sig i de här sammanhangen. Och det första är ju mottagande kontra självbestämmande. Jag tycker fallet visar att det är inte tillräckligt att staten organiserar de här frågorna på så sätt att det är individen bara som ska ta emot det som erbjuds, utan det finns ett element där man måste stärka rätten till självbestämmande även i de här situationerna. En annan sak är det så att det är samhällets ansvar att genomdriva det här, eller ska individen göra det? Och i det här fallet så är det tydligt att man lagt ganska stor vikt vid individens ansvar. Jag tycker inte att staten har gjort tillräckligt, och det anser ju inte heller FN-kommittén. Frågan är också om vi inte behöver ett annat system. Vi har ju erkännandet genom FN-kommitténs beslut, men också genom diskrimineringslagen. Men frågan är om det inte behövs en annan struktur också för omfördelning, så att det finns fungerande stöd för tolktjänst till exempel då, som ett sätt att se till att var och en kan bli självbestämmande i samhällsgemenskap genom arbetslivet. Och just det här med sanktioner, Mia. Just, ska vi ha främjande insatser och locka med positiva saker, eller ska vi också kunna utkräva rättigheter genom att ha just effektiva sanktioner som förmår olika aktörer att bete sig på ett sätt som ligger mer i linje med konventionen? Det var väl egentligen de bilderna jag hade tänkt ta upp här idag. Det har genererat en del diskussion här, men jag tänker Abbas Hagio har räckt upp handen väldigt tidigt in i din presentation, så jag tänker att jag släpper in honom för en snabb fråga. Varsågod, Abbas. Det är så här att för det första, tack för de här presentationerna, tack för alla referenser till alla lagar och så vidare. Men jag ser det liksom den svårigheten som individen har i samband med kontakt med myndigheter. Själv har jag drivit ett fall nu i Umeå där en bostadsrättsförening som har ju tagit bort handikapparkeringsplatser och så refererar till en gästparkering som är långt bort, otillgängligt och så vidare. I kontakt med kommunen och överklagan om avvikelse från en om byggnadslovet, alltså, då avslogs det min överklagan, och när jag vände mig till länsstyrelsen, då refererar länsstyrelsen till samma förvaltningslag som Ola pratade om, 42 paragraferna, alltså, i förvaltningslagen, där man säger första biten: ett beslut får överklagas av den som beslutet angår om den har gått honom eller henne emot, alltså. Och i det sammanhanget, jag som har, eller min familj som har, som inte bor i den här bostadsrättsföreningen, alltså, då har vi överklagat, och då säger man att nej, det angår inte dig, alltså. Alltså länsstyrelsen säger, trots att jag har förklarat att vi har ju handikapparkeringstillstånd, trots att jag har förklarat att det finns ett LSS-boende där, och trots att jag har sagt också att i och med att jag är aktiv inom funktionshinderrörelse, det vore oetiskt av mig och inte agera gentemot sådana här handlingar som det. Men trots detta har länsstyrelsen sagt att det här angår inte mig, alltså. Så att det är en kamp mellan den enskilde och de här alla processer och paragrafer som finns, så att rätten för den enskilde är ganska svag i såna här sammanhang gentemot alla de här lagarna och rekommendationerna och konventionerna som finns. Så det måste bli en självklarhet att exempelvis en privatperson kan ju överklaga ett brott som sker ju i något sammanhang gällande tillgänglighet, diskriminering av personer med funktionsnedsättning, men att det ska bli så att detta ska inte angå mig för att jag inte bor i just det bostadsområdet, alltså. Så att vad ska man göra? Jag känner ju bara liksom hur många klarar av att driva såna här processer. Det är ju liksom i praktik blir så att
du som individ är bakbunden. Ja, tack. Mm. Tack. Ola, vill du bara ge en snabb kommentar så kan vi komma tillbaka till den i diskussionen sen också. Kräv lagändring. Jag tror att det är det som är den mest framgångsrika strategin i det här. Att mobilisera för en lagändring där det tydligt framgår att enskilda eller funktionsrättsorganisationer har talerätt i såna här frågor. Anna Sotjeva, i den rapporten som Mia hänvisade till och som jag hoppas finns länkad också, där framgår just en analys av vilka ärenden som har kunnat överklagas och vilka som inte har kunnat överklagas. Och där ser vi just det att det blir brister när det gäller enskilda om man anser att, just med hänvisning till den paragrafen som du la fram där, 42, just berör, alltså är den enskilde berörd eller inte. Man behöver bredda den definitionen. Mm. Jättebra, jättespännande. Vi sparar de andra frågorna till diskussionen och så går vi vidare till Emil som ska berätta lite om hur det går i Norge kring det här. Varsågod. Tack så mycket. Vi är lite efter i programmet här, men jag tar lite grann. Jag skulle ändå vilja börja med lite repetition här. Konventionen som jag håller upp här, den kom ju 2006 och var klar då. Och där har vi ju i artikel 2 en definition av universell utformning. Och vi har tillgänglighet som en princip enligt artikel 3. Och sen har vi hela artikel 9 om tillgänglighet. Och det är den då som är förklarad hur man ska jobba med den i den här allmän kommentar nummer 2 om artikel 9 tillgänglighet som kom 2014. Så det är alltså 8 år däremellan då. Och jag ser den här allmänna kommentaren som en lite systematisering av de här olika begreppen som vi har varit inne på idag med universell utformning, tillgänglighet, skälig anpassning och så vidare. Så att man reder ut begreppen där. Då kan vi gå in på Norge. Och det är ju så att när den 2014 den här kom, då hade Norge jobbat med det här i nästan 20 år. Och det gör ju att de hade ett lite eget, en egen vinkel på det här. Norge har ju är inte med EU och sådär, men de följer ändå ganska mycket EU-lagstiftning och så, men de kanske är lite friare. Men sen 97 så har de använt begreppet universell utformning, jag tror det är någon föreskrift, och sen hade de, när vi hade från patient till medborgare så hette deras motsvarighet för att brukar till borger, och där använder man också mycket universell utformning begreppet. Och sen kommer det planer, 3 stycken har de haft då kring att med målet att utforma Norge universellt då, som de sätter upp som ett mål. Och det är en ny plan på gång snart här som de håller på att skriva på som ska gälla då för till 2025. Och det är barn- och ungdoms- och familjedirektoratet på kulturdepartementet som övervakar här, och man kan gå in på BUFDIR. Bland annat så har jag läst då jag ska säga det att det här är ingen forskningspresentation. Jag får lägga in en brasklapp här. Utan jag har ju läst lite grann inför det här webbinariet. Så det här är inte så att jag har forskat så mycket om det här. Innan jag blev doktorand så blev jag så irriterad på forskare som aldrig kunde säga något säkert. Men nu får jag lägga in brasklappar själv så att ingen tror att jag är expert på Norge. För det är inte. Det är kanske någon annan som är. Då får ni kommentera sen. Jo, men i alla fall har jag läst en lång utvärdering av de här 3 första planerna från i år. Och det är ganska intressant. De skriver att den sista planen, där har man taggat ner lite grann. Att det inte fått samma prioritet. Så, och de talar också om att universell utformning kanske har missat lite av sitt momentum. Som Mia var inne på, att fram till 2010 eller i Norge till 2013 och så. Och det finns ju ett intressant glapp här också mellan 13 och 15. När den här allmän kommentar 2 kom då, som man kan fundera på. Och de har skrivit också att det finns ganska lite forskningskunskap om nyttan med de här planerna. De skriver intressant om att det kan vara nytta med att bara ha en plan, att det kan vara mobiliserande. Samtidigt så måste man ju säga att de har en del forskning, i alla fall på byggsektorn där man ser nyttan.
Och man har också i Norge mycket samhällsekonomiska analyser kring universell utformning. Det kommer än nu i år, och det är sånt som inte vi har alls. Man gör sådana analyser där man räknar på hur mycket tjänar man på att bygga rätt från början istället för att ändra i efterhand. Transportplan finns det där det ingår. Och jag tog upp det här, eftersom Tor tog upp det här med grundskolor, så har de också en plan då för grundskolor 2030. Precis, målet är ett universellt utformat Norge. Vi kan gå till nästa bild här. Så de hade 2025 som ett mål förut, och nu har de tagit bort det målet. Det jag tycker är intressant med Norge, och det som är skillnaden mot Sverige, är att de har lyft in då universell utformning i lagstiftningen. Så plan- och bygglagen från 2009, så är det i själva portalparagrafen då 1.1, så står det dels om medverkan av alla berörda intressenter och att principen om universell utformning ska beaktas då i planläggning och krav på enskilda byggåtgärder. Och man har en föreskrift för där universell utformning inom olika delar är nämnt, och det blir ju när det kommer in i lagstiftning lite mer, så att säga, detaljerat och mätbart att man säger det här är universell utformning. Och det finns ett problem med det som vi kanske hinner komma in på, annars får vi föra diskussionen i andra sammanhang. Man har också en egen norsk standard då för vad man säger är universell utformning. Det finns en väldigt intressant diskrimineringslag från 2018. Det är ett helt kapitel om universell utformning. Där man bland annat ställer krav då på offentliga och privata verksamheter, alltså även privata som det står i den här allmänna kommentaren, som riktar sig till allmänheten, ska arbeta aktivt för att främja universell utformning, förutom då att inte diskriminera, såklart. Och det fanns ju en tidigare diskrimineringslag, såklart, och till den då, före 2018, så kom det föreskrifter. Dels en väldigt intressant om IT, information- och kommunikationsteknologi då, 2014. Och om man tittar hur de själva utvärderar sig i Norge, så är det väl den de är mest, IT-området som de själva är mest stolta över, tror jag. Och det, från 2021 januari ska alla hemsidor, alltså även privata som riktar sig till allmänheten, jobba enligt då, den här lagen. Och det finns en myndighet som heter DIFI, Digitaliseringsdirektoratet. Där kan ni gå in, difi.no, där finns det, står det hur många hemsidor som är tillgängliga och så där. Och det finns också en föreskrift om universell utformning inom högskolan från 2017, och där är en myndighet som heter Universell som också har mycket intressant information om olika utbildningar, hur de jobbar med de här frågorna. Så att det är också en skillnad mot Norge, att de har en lag och föreskrift, och sen sätter man till också människor som jobbar med det här. Det finns ju en hel avdelning på även det här Bufdir-departementet som jobbar med att övervaka universell utformning. Kan vi ta nästa? Det är min sista bild där, bara några frågor att fundera på. Det här som jag var inne på, vad innebär det att det kommer in i lagstiftning och att det blir rättspraxis? Då blir det ju lite mer detaljerat, som jag sa. Och det kan ju finnas en risk att man då uppfattar det här som att det här är minimikrav. Att byggsektorn säger, okej, jaha, det är det här som är, ja men då gör vi bara det. Medan vi i vårt projekt betonar att universell utformning är ju en process där man tänker nytt och skapar, och även kommer på nya innovationer och så, som gör att saker blir tillgängliga. Det finns en annan syn här, så det blir lite, vi rör till det ännu mer här för er som tycker det är svårt att skilja på universell utformning och tillgänglighet. I allmän kommentar så står det här i punkt 16 att universell utformning gör samhället tillgängligt. Så att man kan säga att universell utformning är som ett medel och tillgänglighet mål. Och i Norge har man sett det på ett annat sätt, så att universell utformning kan man säga en lite högre form av tillgänglighet. Och det finns ett intressant ord som heter tillrättaläggning, som är ungefär anpassning. Men man menar ju, jag kan ta ett exempel, det här med ledstråk. Att man menar att om man bygger rätt från början, så kanske man inte behöver lägga ut sådana här skenor för en viss grupp av människor med en viss funktionsnedsättning, utan du kan jobba in det visuellt, orienteringen, den visuella, den taktila, om du jobbar in det från början, så behöver man inte ha de här anpassningarna. Det är en sån skillnad, som jag förstår det, som man gör då mellan tillgänglighet och universell utformning.
Men det finns ju också nyanser, så att alla tänker inte på samma sätt. Jag vet inte om det finns mer debatt i Norge. Jag har en helt ny bok från i år om universell utformning av en teolog faktiskt som heter Inge-Marie Lid, och hon skriver om det som likvärdig tillgänglighet. Och för att avsluta så vår systerorganisation FFO, Funktionshämmades fällesorganisation, ligger också ganska nära den här allmän kommentaren när man säger att universell utformning gör tjänsten, bygget, tillgängligt för alla på en likvärdig sätt. Och jag hade ett samtal, jag ringde upp dem och pratade om, jobbar också mycket med universell utformning, och frågade hur de tycker att det går. Och de har ju uppgiften att vara kritiska som vi är. Så de säger att mycket av det här är lite sovande lagar. De tycker inte det händer så mycket. De har formella samråd. Men tycker att ambitionen och kraven har minskat från staten. Och lite intressant så säger de att Norge ska vara tillgängligt. Nu förstår ni med min förklaring innan. 2025 och universellt utformat 2035. Det är det nya. Och de vill även utvidga kraven till att gälla arbetsplatser. De vill ta bort det här undantaget i lagen för orimlig börda, eller oproportionerlig börda kanske man ska säga. Jag vet inte, Ola. Det kravet kanske är juridiskt väldigt svårt. Kanske Ola kan svara på det. Och till skillnad från Sverige och ansvars- och finansieringsprincipen så vill FFO också ha öronmärkta pengar för uppgradering av befintliga byggnader och så till universell utformning. Man vill ha kommunala planer till 2022 och tycker att de idag mest pratar om hållbarhet och Agenda 2030, så att det har liksom lite minskat det här trycket på universell utformning i Norge. Ja, nu blir det intressant med diskussionen, men sen får vi fortsätta i olika former. Det är jätteroligt att vi är igång här. Så att titta in på våra olika webbinarier och så vidare. Tack. Tack Emil. Jättespännande med Norge som har gått en annan väg kan man säga. Vi har fått jättemånga fina reflektioner, bland annat från Marianne som tar upp just det här med kunskapen hos arkitekter när man bygger är låg kring just tillgänglighet och att hon har erfarenhet av att åtgärda det och rita om och sådär. Sen så ställer Fredrik och Gunilla en fråga kring Rickard Sahlin-exemplet. Om det är när ansvars- och finansieringsprincipen inte räcker till. Ola, du har kommenterat det lite i chatten, men jag tänkte att du kunde kanske utveckla det lite mer. Okej. Ja, men ansvars- och finansieringsprincipen är ju en delvis oklar princip. Framförallt så är det en princip som gäller i Sverige. Den finns inte i konventionen som sådan. FN-kommittén har ju inte tittat närmare på just den aspekten av hur Sverige har hanterat frågan om tillgänglighet och skäliga åtgärder för tillgänglighet. Utan jag skulle säga att det är väl två ben i det här. För det första så är det just att det krävs en undersökning av möjligheterna och att undanröja hinder på så sätt i det individuella fallet. Men sen finns det också en betydligt större fråga i det här, och det gäller ju det allmännas ansvar för att säkerställa till exempel just tolktjänst. Vi har ju olika statliga program som till exempel för personlig assistans, men vi har det inte på samma sätt för just tolktjänst. Så där har vi ett problem. Tack. Men då öppnar jag upp för fler frågor. Och man kan göra det genom att räcka upp handen digitalt eller ställa den i chatten. Marianne ger flera exempel på till exempel Nya Operan i Oslo. Är helvit utan en enda kontrastmarkering. Och den är ganska nybyggd. Och då ställer hon frågan, vilka regler har Norge? Och där förra sommaren. Emil kanske vill. Ja, precis. Jag är doktorand nu. Jag är inte jurist som Ola. Och jag tittar lite grann på hur lagar efterlevs och så. Så egentligen skulle jag också vilja åka till Norge och se. Att det kan ju finnas lagar och policies och så som är väldigt fina på pappret som man inte följer.
Så kanske det är. Jag var ju i Norge för ett antal år sedan och också var på operan där och höll på att halka ner i Oslofjorden där och så. Så att, och det är det lite FFO sa också, att det kanske inte efterlevs och så. Men så att det är inte alltid alla fina ord blir verklighet. Och det är det därför vi, ni hör ju hur vi jobbar för att det ska bli så. Så det får vi fortsätta att göra. Man måste ligga på och följa upp, som Mia också sa, så att lagen efterlevs. Tack. Mm. Tack. Har vi några fler frågor? Men då ställer jag en fråga till er som har pratat. Men hur ska vi då göra? Ska vi gå Norges väg och lagstifta kring det här? Eller hur ska vi säkerställa att konventionen efterföljs? Mia får börja. Ja, alltså om vi ska följa konventionen så ska vi ju lagstifta. Så är det ju. Det är bara att gilla läget. Och det gör man ju i andra länder runt om i världen. Vi har till exempel Kanada som har kommit med sin egen tillgänglighetslag. Och jobbar med att ta fram standarder och sådana saker. Och där kan vi se också på det här arbetet som man har gjort inom Europa. Att man använder sig av det jobbet som har gjorts i Europa. Så att man får liknande standard över hela världen. Och där tänker jag också det här med universell utformning. Och det finns ju, vi har ju mycket funktionella krav på byggmiljö och så vidare. Och där finns det ju en risk om man uppfattar hur man ska lösa de här sakerna på olika sätt. Då behöver man ju en process som universell utformning för att stämma av att man är inne på rätt spår. Men det finns ju fortfarande en risk att det blir väldigt olika. Så att kontrastmarkeringar som du var inne på ser ut på ett sätt på operan eller inte alls på operan kanske. Och på ett annat sätt när du ska gå in i en stationsbyggnad. Och det blir ju väldigt förvirrande för individer. Så det finns ju någonstans på en viss nivå ändå en nytta i att vi kan samarbeta runt omkring och hitta de här bästa lösningarna på något sätt. Och det tror jag är en intressant sak. Jag har faktiskt träffat en som var direktör i många, många år för US Access Board, där man ju haft lagstiftning väldigt länge. Och han har varnat Europa för att akta er för funktionella krav. För att det kommer att göra att man får olika lösningar som inte uppfyller, som inte når full tillgänglighet. Och han har också sagt, se för 17 gubbar till att man följer lagstiftning. Alltså det här som på engelska kallas för enforcement. Men sen skulle jag bara vilja lägga till en sak. Och jag har ju en favoritbild, jag kanske inte hinner ta med den nu. Men jag tror att vi måste vara väldigt på tårna nu inför framtiden. För att det här med artificiell intelligens, ett svårt ord. Det kryper ju in i alla möjliga sammanhang. Vi har en kommun i Sverige som har använt det och testat när man ska fatta beslut om försörjningsstöd. Då ska man prata med en robot istället för att prata med en människa som ska då vara neutral och avgöra neutralt vad man får rätt till. Och jag tog upp ett exempel förut när det gällde rekrytering. Det här kryper in allt snabbare, såna här lösningar som baseras på data. Och det vi vet med människor med funktionsnedsättningar, det är ju att vi har den största variationen man kan tänka sig. Det finns i alla grupper, alla språkgrupper, åldrar, you name it. Så att där blir det ju så att behoven blir så olika, så man kan inte hitta en lösning som passar för alla. Och de här nya teknikerna när man samlar data, de sorterar ofta bort det där som är olika. Och det gör ju att vi ser en stor risk inför framtiden. Nu kan man se att EU håller på att titta på det här med hur ska regelverket se ut. Vem är ansvarig om en algoritm sorterar bort någon och så vidare. Och där är det faktiskt så att i de underlag man har tagit fram nu när man diskuterar den här framtiden. Då står det ganska mycket om universell utformning faktiskt. Och personer med funktionsnedsättning. Och att man inte kommer kunna hitta en lösning som passar alla. Så på något sätt känns det som att jag ska inte göra någon bedömning om EU är bra eller dåligt. Men vi har i alla fall dem att tacka för en del ny lagstiftning. Och vi får nog ligga på här, tror jag. Så att vi verkligen får ett samhälle som inte utestänger fler människor. Mm. Tack. Vill Ola kommentera lite kring den här frågan?
Nej, men jag tror du har rätt, Mia, i att vi behöver jobba på flera områden och tänka brett. Det räcker inte bara att införa bara vissa krav på hur saker och ting ska genomföras. Men jag tror att det just handlar om att se till de olika nivåernas ansvarsområden och göra den analysen noggrant. Se till hur det är tänkt att konventionen ska genomföras i olika delar i samhället. Och vad har kommunerna för ansvar, vad har regionerna för ansvar och vad har staten för ansvar? Hur kommer funktionsrättsorganisationerna in i det här? Vad har råden för roll? Vad har enskilda för ställning? Har enskilda ställning? Vilken funktion vill vi ha inom rättsväsendet i relation till de här frågorna? Så jag tror vi behöver en ordentlig genomsyn, en genomlysning av de här frågorna systematiskt. Och just kräva lagändringar för att kunna stärka tillgången till korrigerande åtgärder. Mm. Tack. Jag fastnade vid en fråga som Mia ställde i sin presentation, och det är just vem ska vara ansvarig så att ingen lämnas efter? Och jag tänkte bolla den frågan till Emil. Vad säger du? I ljudet. Ja, jag läste i chatten här. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Läs frågan igen. Ja, jag fastnade just för Mias fråga. Just när man pratar om att ingen ska lämnas efter. Och vem ska då ansvara? Eller vem är ansvarig så att ingen ska lämnas efter? Vad säger du? Ja, vi har ju alltid svarit. Den som är ansvarig är att konventionen följs är ju stat, och det vill säga även region och kommun. Men vi som civilsamhälle och organisationer har ju såklart ett ansvar att ligga på. Det är därför vi finns. Men jag menar, alla har ett ansvar i samhället, privat näringsliv och så vidare också. Det är mitt lite luddiga svar på det. Mm. Mia, vill du kommentera någonting kring just den frågan? Nej, men alltså jag är ju lite orolig för den här framtiden, just det här med algoritmer och så vidare. För där blir det ju, vi har redan problem idag att vi vet inte vart vi ska vända oss. Det var ju Abbas inne på. Vi måste ju få en tydligare ansvarsfördelning i de här situationerna, så att man, om en lag inte fungerar, då måste man kunna ha någon att vända sig till. Det här måste redas ut så att man inte blir skickad runt och inte har någon rätt att utkräva sina rättigheter i praktiken. Det är ju den ena saken. Den andra saken är det här som jag pratar om, framtiden. Att ska vi ha ett samhälle där det är en algoritm som det låter väldigt spejsat. Men jag tror att den här framtiden är väldigt nära oss. Och jag tror att därför måste vi vara väldigt noga med det. Och kanske möjligen att när vi har den diskussionen, för den blir väldigt tydlig, så kan vi komma in på den här diskussionen också med att utkräva rättigheter på andra sätt. För det blir ju väldigt tydligt där. Så att vi jobbar ju, Ola, också med det här med rätten till rätt, alltså att få tillgång till rättvisa i den här rapporten Respekt för rättigheter som vi tog fram. Och där, det är ju jätteviktigt att man har en möjlighet att utkräva sina rättigheter, och där finns det stora brister. Mm. Vi får in en reflektion här från Tim från chatten, att ansvaret bör väl vila på varje aktuell skyldighetsbärare kombinerat med kännbara sanktioner. Vad säger Ola om det? Oj, ja, men det är ju en rimlig utgångspunkt. Samtidigt tror jag just att många av de här frågorna vi pratar om när det handlar om universell utformning och infrastrukturomvandling på samhällelig nivå, att det kan behövas även stöd ifrån samhället i stort. Alltså det räcker inte, framförallt när vi fragmenterar ansvaret, till exempel i upphandlingsstrukturer, och vi säljer ut saker och ting och det är många bolag inkopplade. Just vem ska du rikta anspråket mot, och hur ska du se till att det inte då blir en fråga om att det blir en orimlig börda, utan att det faktiskt också blir en sån här åtgärd som är skälig att kräva. Och då kan det ju behövas samhälleliga stödformer för att kunna backa upp olika företag eller andra skyldighetsbärare i de här olika arbetena, så att det faktiskt kan ske en gradvis förbättring, så att det inte bara blir
stopp i varje fragmenterat ansvarsled. Mia, jag kom på en sak som jag skulle lägga till. Mm. Det, i den allmänna kommentaren så står det någonting i stil med att man får inte lägga kostnader på sånt som exkluderar. Det står i en annan formulering, men det tycker jag är en väldigt bra sak att diskutera. Ska vi verkligen ge medel till investeringar och innovationer där man exkluderar människor? Den diskussionen förs ju inom EU när det gäller strukturfonder och så liknande. Och det är den som kommer igen på offentlig upphandling. Jag tycker att har man den här ansvarsfinansieringsprincipen, då får man verkligen se till, det är ett ansvar som staten måste ta, att man inte använder offentliga medel till någonting som utesluter delar av befolkningen. Mm. Tack, och Emil skickar in en sista där, att det kanske är en svensk access board som finns i USA. Klockan är 10:59, och med det så närmar vi oss klockan 11 när vi ska sluta det här seminariet. Det har varit jättespännande, och jag hoppas att ni har kunnat ta till er mycket av allt som har sagts idag. Vi har ju som sagt gått igenom allmän kommentar 2 med utgångspunkt då från universell utformning, gradvis ta bort hinder och att titta närmare på skäliga åtgärder. Och med det så hoppas jag att ni känner er stärkta kring att belysa och lyfta fram den här konventionen och det som behöver förbättras helt enkelt. Vi i projektet rätt från början jobbar ju vidare med just att belysa universell utformning och stärka kunskapen och strategierna kring universell utformning. Och vi har en fortsatt serie, seminarieserie, Respekt för rättigheter, som man kan anmäla sig på Funktionsrätts hemsida. Och vi kommer att skicka ut presentationen då med i efterhand, allas presentationer, så att det finns möjlighet att gå tillbaka och fördjupa. Och ni är alltid jättehjärtligt välkomna att ställa frågor och kontakta oss i efterhand. Med det säger, och vi tackar självklart skrivtolkarna också, Liv Höckert och Marianne Kristiansson. Tack så mycket för idag, och på återseende.